Patrik Reslow, en 11-årig pojke har blivit våldtagen på skolgården utav sin klasskamrat och tvingas nu att gå i samma klass som förövaren. Vad säger du och Sverigedemokraterna om det här? Det är ju fullständigt oacceptabelt, så ska det inte få lov att gå till. Ett offer ska aldrig gå i samma klass som sin förövare. Det är anmärkningsvärt att skolan inte agerar mer kraftfullt än vad man har gjort, och jag förutsätter att kommunledningen tar upp detta och ser till att det blir en ändring. En person som har utsatt för så grovt våld ska inte behöva möta sin förövare varje dag i skolan. Det är fullständigt oacceptabelt. Och vi har ju inte ens sett till att förändra reglerna när det gäller att flytta på elever, och vi ser över dem en gång till. Och vi förutsätter ju att man inte blandar förövare och våldsoffer i samma klass på skolorna.